Det var en helt vanlig dag. Klockan måste varit strax över 12. Jag gick in i min hall, såg ett brev ligga på mitt golv. Tryck över bröstet, börja må piss, när jag insåg vad det handlade om. Det var ingen räkning, det var ingen vräkning, det var mycket, mycket värre än så. Det var en släktträff, ett påtvingat möte med folk som inte känner varann. Vi snackar blodsband, vet knappt vad man heter, men smörgåstårtan har dukats fram. Det finns ett barnbord, där den minsta är ett, och den största pluggar fastighetsrätt. Vi snackar släktträff, släktträff, vi snackar släktträff. En tant röker konstant, står i hallen med vidöppen dörr. Gubben som är homofob och som tycker allt var bättre förr. Någon är alkis, någon är vegan, någon har skilt sig, någon är med barn. Jag tittar på klockan, när kan jag dra? 20 minuter, sen får det vara. Det var en släktträff, ett påtvingat möte med folk som inte känner varann. Vi snackar blodsband, vet knappt vad någon heter, men smörgåstårtan har dukats fram. Det finns en farfar med röda eksem och en farmor med hörselproblem. Vi snackar släktträff, släktträff, vi snackar släktträff. Äntligen hemma, nu mår jag bra, men farfar är gammal, snart ska han dö. Det blir begravning, ett påtvingat möte med folk som inte känner varann. Vi snackar blodsband, vet knappt vad någon heter, men smörgåstårtan har dukats fram. Vi snackar släktträff, släktträff, vi snackar släktträff. Vi snackar släktträff, släktträff, vi snackar släktträff.